Tror ni på spöken, tjejer? Ja. Two girls, one night. I had nothing, you know. I was just a fucking bum in Europe. Jag köpt vapen för att hålla mig laddad nu, innan kriget. Coronaviruset är en cover för att folk egentligen dör av 5G. Så fort jag kommer tillbaka om 2 dagar så skjuter de skallen av. Nej, snittar inte för 25 000. Har du ätit oxfilé förut? Who is this guy? Ja. Ja, jag gillar ju verkligen inte att de smäller upp ett gäng högspänningsmaster i min närhet utan att jag har någonting att säga till om det. Mid-Earth Express, coming soon. Hon var verkligen renlig av sig. Det gillade jag.